SmillaVanilla här. Det här var man ju tvungen faktiskt. Det kom en helikopter precis lagom. Det här var ju tvungen att faktiskt filma. Alltså det där borgen ni ser rakt fram. Den ligger väldigt högt upp. Jag är ännu högre upp. Jag är vid Raketbunker i Göteborg. Och här hade man en fantastisk utsikt över hela Göteborg. Om jag inte missminner mig. Så fantastisk utsikt. Jättejobbig zon. 170 plus 2 ligger mitt i Göteborg. Men som sagt på den här höjden. Så den tar man inte i första taget.